Liten vimsig spindel tog sin telefon och kopplade upp mot nätet fast han var hemifrån. För han skulle ha koll på varenda webbadress. Liten vimsig spindel dog sen utav stress. Själv har jag blivit så här nästan allergisk mot Facebook och MySpace och MSN och jag vet inte vad det är som drabbar mig. Men jag kan inte hålla mig därifrån heller. Är det någon som känner igen sig? Har ni varit med om det här? Det här Facebook, jag försökte undvika det jättelänge, men det är jättebra så alla. Och så blev jag med och sen har det bara drällt in så mycket skräp. Helt plötsligt fick jag en paintruta så här med så här, man kan välja färg och så kan man välja en penna och en pensel. Visa hur kast du är på att rita på dator. Och skicka det till alla dina vänner. Varför det? Frågar jag mig själv. Det är så här meningslöst. Så jag har nu slopat alla de här applikationerna och skrivit ett långt meddelande att jag tillåter inget sånt här. Jag tar bara emot meddelanden. Och nu svamlar jag bara för att leda fram till nästa låt som handlar om saker som jag gör ibland.